Grannarna ute i vårt lilla land vill gärna taga hand om tåren på vårt hand. Men det går nog inte, det finns fler än jag som säger för varenda dag: ta en sup och var som en människa, det ska bara göra dig god och glad. Svenskar är alla åt och enade, ut i kampen före om det renade. Redan orden sa ju till gudarna: ta en sup och var som en människa. Inte för det gör någon, men det ser så illa ut om törsten utan vidare tog slut. Gösta Ekman tog sig mot i Köpenhamn utav en öppen famn i alla danskors namn. Men till middagsbjudningarna sa han nej, det där sårar fler än mig. Det tar en sup och gas som en människa, det ska bara göra dig god och glad. Inte var din frontkapten så störande, fast du hällde whisky in så rörande. Ganska ofta står det i rollerna: ta en sup och var som en människa. Inte för det gör någon, men det ser så illa ut om ej man repeterat det förut. När till Stockholm själv och Holms berömda far kom hit på några dagar, jag överlycklig var. Och när sen jag hörde han var spiritist, så sa jag till en först som sist: ta en sup och var som en människa, det ska bara göra dig god och glad. Du som ut i framtiden som ingen ser, ser du om jag får någon extra liter mer? Du kan gärna säga till andarna: ta en sup och var som en människa. Inte för det gör någon, men det ser så illa ut om liten efter detta tog slut.